Jag har också varit nervös. Liksom. Det är väl, för mig har det bara varit att drivkraften är att jag måste få uppleva det är så mycket större än tänk, det kanske är bättre att jag bara skippar det här. Och ofta, om du gör det lite snabbare än vad du tänker så hinner du inte bli rädd. Aha, öka tempot. Ja, öka tempot. Ja, alltså som sagt, det värsta man kan få är ett nej. Och, det, och vad gör det i långa loppet? Ingenting. Absolut ingenting. Yes, välkomna till loungen allihopa. Idag har vi månadens säljare igen. Det här ska bli riktigt kul, jag har sett fram emot det här. Det här är en ung kvinna som heter Lina Thunberg. Och hon är en för detta anställd på Lövengrip Beauty. Idag så jobbar du på? Engager. Och jag tackar alla som lyssnar här. Som jag sagt tidigare i de här avsnitten med månadens säljare, så varje månad så träffar jag en säljare, business developer, account manager, vad man nu vill kalla det. Men allting handlar ju om försäljning i slutändan. Och fråga lite om framgångsfaktorer, vad ni gör om dagarna och varför ni har lyckats med så grymma grejer som ni har gjort. Och det är därför du är här nu. Är det så att du som lyssnar har något jäkligt bra tips, så får du gärna gå in på saleslaunch.com och tipsa oss där, eller mejla på hello@saleslaunch.com, eller bara skriva till oss på Instagram eller Facebook eller LinkedIn där vi också heter Saleslaunch. Bra, eller hur? Ja, verkligen. Ja. Välkommen Lina. Tack så mycket, jättekul att vara här. Superkul att ha dig här. Jag som sagt har sett fram emot det här länge. Du har haft ett spännande jobb och har ett spännande jobb, och du är på väg mot spännande grejer också. Det händer mycket, vi ska gå igenom allting nu. Viktigt att ha bollarna i rullning liksom. Ja, du har mycket grejer också och i rullning. Ja, vi pratade här precis innan vi satte igång och du gillar att ha mycket igång. Ja, jag tycker om att kunna skifta fokus. Alltifrån, det kan vara att få två olika projekt på ett jobb eller att man har två olika jobb. Den gången jag började med att ha olika typer av skiftande projekt var när jag jobbade på Sveriges elevkårer som är en organisation, samtidigt som jag jobbade på Lövengrip. Och då fick jag jobba på en ideell organisation samtidigt som jag jobbade i ett väldigt vinstdrivande bolag. Och att se kontrasten däremellan är väldigt intressant. Och det är egentligen oavsett vilket projekt det är, och få göra 100% på det ena och sen gå över 100% på det andra. Och ja, jobba med sitt mindset och fokus. Hur många procent var det på de olika? Då hade jag, det var precis i början på Lövengrip, så då jobbade jag ungefär 50% där. Och sen jobbade jag 100% på den här organisationen då. Så det var ganska långa dagar. Och det blir ju aldrig bara 100% eller bara 50%, även ifall det är det som är satt. Men när man är ny på stället och man tycker det är kul, och framförallt jag var ny i Stockholm och ville ju bevisa mig och bara köra hjärnet, så jobbade jag konstant. Men det var min mest lärorika period. Och du har en spännande historia om hur du hamnade på Lövengrip. Den vill jag gärna gå in på. Och sen så vill jag bara säga, jag tror jag kommer typ missa allt. Du har ju blivit så här utsedd och lyckats med så många grejer, och du är bara, vad är det, 23 år? Ja. Sjukt coolt. Och jag är så glad att du är här. Får jag bara ta upp de här grejerna som du har blivit utsedd till redan nu? Vi ska se här. Årets entreprenör inom UF i hela Skåne. Ja. Årets entreprenör inom UF i Hässleholm, där du är ifrån. Ja, precis. Årets UF-företag i Hässleholm. Och det här Emax, vad är det för någonting? Det är ett entreprenörskapsläger som anordnas i kombination med ungföretagsmeta. Man väljer ut årets 100 mest framstående unga entreprenörer som precis har kommit ut från gymnasiet, och så samlar man dem på ett läger där det kommer massa entreprenörer som man får göra case åt och liknande i olika bolag som kommer med olika problem, och så får man lösa dem. Så är man liksom i en vecka och bara löser olika typer av problem och testar på det entreprenöriella livet med nya människor. Hur gammal var du då? 19 eller? Ja, jag måste ha varit 19 år. Jag åkte direkt från Balen till Örebro. Där det var. Så jag, ja, han är inte så mycket den natten. Men det var en jättekul vecka och jag lärde mig supermycket. Man måste verkligen hålla igång om man ska lyckas med så mycket som du har gjort. Mm. 2014 fick du årets stipendium som årets elev på din gymnasieskola. Sen var det inte länge sedan du blev utsatt till också en av Sveriges 101 super talanger av Veckans Affärer. Va? Jag höll på att säga resumé, då får man skjuta mig. Nej, de andra listor. Ja, jag förstår det. Nu är det ju någonting jag missar, eller hur? Nej, jag tror inte det. Det finns en hel del. Men jag var utsatt till en av Sveriges 50 främsta unga ledare också, av familjen Wallenberg. Okej, okay. Coolt. Det var coolt. Det var en del. Och som sagt, du är bara 23 år. Jag tänker så här, berätta lite grann om dig själv. Du är från Skåne. Vi har haft så många skåningar i den här podden. Ja, jag har hört det. Ja, jag kände verkligen mig stolt. Ja,
Jag tror det är nästan majoritet skåningar. Ja, alltså. Fantastiskt. För de som är från Stockholm, de är ju inte från Stockholm. Nej, sällan. Så är det verkligen. Även ifall de nöter bort sin dialekt så är det många som inte är därifrån. Exakt. Men vi blir ju inte av med våra R, så det är därför det är lite mer utmärkande kanske. Det är svårt. Har du någon vän som är från Skåne som lyckats bli av med det? Eller lyckats, eller råkat bli av med det? Råkat. Ja, men det finns ju delar av Skåne där du pratar med runda där också. Och då blir det ju verkligen som stockholmska direkt när du flyttar till Stockholm. För att du ändrar tonaliteten av stadsmelodin. Så jag kanske ändrat min stadsmelodi, men jag kommer inte bli av mina R. Men det gör ingenting, jag tycker det är lite härligt. Någon kanske kommer ihåg en på grund av det i något möte eller så. Så då är det bara positivt. Det är väldigt behagligt att lyssna på. Det kanske är därför jag bjuder in bara skåningar hit. Ja, verkligen. Ja, jag tror vi har haft med dig så blir minst 5 i alla fall. Uh-huh. Om inte fler. Men kul att ha er här i alla fall. Du är från Hässleholm. Ja, exakt. Ja. Born and raised. Ja, precis. Det är en väldigt liten stad i Skåne. Eller väldigt liten. Jag tror det är 17 000 invånare i liksom centrala Hässleholm. Och har man varit där så är det antagligen för att man har bytt tåg. Typ. För det finns inte så mycket mer än så att göra där. Jag har min teori om att många bor där för att det är lätt att pendla därifrån. Och det tar ungefär en timme till Kastrup så du kan flyga vart du vill. Okay. Malmö, Lund, Helsingborg, allting tar typ mellan en halvtimme och en timme. Och slogan för staden är faktiskt Hässleholm är nästa. Så det säger väl lite om att man bara passerar. Men det var en lagom stor stad att växa upp i. Så jag växte upp med min mamma och pappa och min lillebror. Och pappa har alltid drivit olika typer av bolag. Så att där tror jag en liten del av min entreprenöriella ådra kommer ifrån. Så att när han inte har drivit olika typer av bolag har det varit olika styrelseuppdrag. Så jag har varit väldigt nyfiken på den världen och sett sig vara... Hur kan man jobba på olika sätt och vilket sätt kan du ge värde på och lära dig saker av? Och mamma jobbar som lärare i ung företagsamhet faktiskt och ekonomi och juridik på gymnasiet. Så jag hade henne som lärare i en kurs. Okay. Så det kommer ju också en del entreprenöriellt där. Jag brukar tänka att pappa har liksom gett mig hela det här självförtroendet att jag vågar och köra för att han satsar liksom hela tiden och vågar gå varje match och kämpa hårt. Medan mamma är så här, om man tänker på de olika färgskalorna. Eller vad heter det? Om man tänker på diskanalysen så är pappa extremt röd. Alltså okay. Verkligen helt röd. Och mamma är superblå. Som ska planera allting in i minsta detalj och bokföring och sådär. Och det var ju... Jag gick ekonomi i skolan, men det där är inte min grej. Olika detaljer och sådär. Även ifall jag gillar matte så tittar ni och så här, räknar på detaljnivå. Och allting ska vara rätt och det är så himla mycket. Och ifall något går fel så måste man börja om. Det är viktigt att kunna, men det finns roliga saker att göra. Och sen min lillebror är väldigt olik mig. Han är superakademiker. Kan knappt tänka sig att göra något annat än att studera. Väldigt, väldigt ödmjuk som person. Och han bor i Wales och pluggar där. Läser mycket och ville flytta dit det största biblioteket fanns. Så då blev det där. Okej, okay. Så han är väldigt, väldigt smart. Ja. Vad pluggar han? Han pluggar historia. Så medan vi är väldigt olika, så medan han inte kan tänka sig att flytta sig från skolbänken så springer jag ifrån den. Vi har ju inte pluggat någonting än. Det är, jag tror också det är majoriteten som har varit här som inte har någon vidareutbildning. Ja, ah, intressant. Och det är ju, de innan det har också varit väldigt inspirerande och lyckade personer. Så att, spännande. Det är, man behöver inte ha det, kids. Men man kanske vill ha det också. Det beror på vad man gör. Nej, men verkligen. Dels beror det på bransch och sen intresse också kanske. Jag kan absolut tänka mig att plugga någon gång under speciella omständigheter. Jag skulle gärna vilja plugga 1 år utomlands till exempel. Så jag får testa på en ny stad. Och sen känns 1 år ganska lagom för min del. Men det finns ju inget riktigt självändamål med att plugga egentligen. Alltså självändamålet finns inte där. Det finns ju så många som vänner som jag har haft som säger jag vill bara plugga någonting. Jag funderar på att plugga någonting. Liksom. Mm, mm, mm. Men vad vill du göra resten av livet? Är inte det viktigare? Och sen så behöver du då plugga för att komma dit. Oh. Då kanske du ska göra det. Jag får verkligen ont i magen när jag tänker på människor som säger att jag valde det för det blir kom in på eller jag ska börja plugga nu för att det ska man ju tydligen göra. Mm. Vissa människor passar det säkert att plugga men då ska man vilja det och veta varför du studerar det för annars finns det ingen motivationsfaktor i det. Du kastar ju bort minst 3 år liksom. Och det går inte att säga det direkt till någon heller som säger så för det är ju kallt. Ja. Så vi säger det indirekt. Precis, nu säger vi det här och nu utan att peka mot någon. Exakt. Så att du kan höra det. Ja. Sen så du gick UF-linje, företagslinje heter det va? Ja, det heter ekonomilinjen. Jag gick i GY 11, var första årskullen som gick till. Så då hade vi ung företagsamhet i 3:an på gymnasiet. Mm. För de som inte vet vad det är så kan du berätta vad ung företagsamhet är. Absolut, det är en organisation som på gymnasiet hjälper unga att starta
låtsasföretag, höll jag på att säga. Det är ett typ av låtsasföretag. Många utvecklade vidare till riktiga företag. Så man får testa på vad det entreprenöriella livet är för något. Låtsasföretag är det väl inte riktigt? För det är ju riktiga pengar involverade och det är ett riktigt företag. Att starta upp och avsluta det. Det men det. Tanken är att man ska avsluta det innan årets slut. Exakt, du registrerar ju inte det som ett bolag på Bolagsverket. Det är snarare så jag tänker. Men absolut, du har ju riktiga pengar och många omsätter ju mycket pengar för att bara starta någonting på ett år. Och väldigt många driver också vidare sina verksamheter. Vad hade ni för företag då? Det var inte jätteavancerat egentligen. Vi tänkte på, vi ville göra något typ av hantverk och tänkte vad kan vi göra för att skala upp snabbt och sälja mycket. Första skoldagen är ju skriven på gymnasiet. Vi gick hem till mig efter skolan, käka pannkakor och brainstorming kring vad vi skulle göra. Och då kom vi fram till att vi skulle åka ut till olika typer av kaféer och restauranger, hämta in deras burkar som de skulle slänga ändå. Och sen skulle vi fylla dem med ljusmassa. Så då så köpte vi en ljusmassa i olika färger och dofter och vekar. Sen var vi på pappas fabrik och hämtade olika metallklumpar som vi kunde fästa vekarna i. Och sen så göt vi ljusen. Och sen sålde vi tillbaka dem. Och sålde också till olika typer av företag som julklappar eller privatpersoner. Så precis som vi pratade om på vägen in här, att det handlar om att så här, jobba hårt. Ja. Jäklar vad hårt vi jobbar det åt. Och vi sålde hur mycket som helst. Alltså verkligen sjuka mängder. Det tar så lång tid att göra ljus. Det visste inte jag innan. Nej, okay. Ett ljus tar typ 5 timmar att göra. Och du måste liksom vara aktiv och så här, hela tiden. Och röra typ? Eller? Hur gör man det? Men först så... så måste du smälta upp den här ljusmassan och sen ska du få rätt ton i färgen och sen så rätt mycket doft eller rätt mängd doft och sen så ösa upp det och sen stelna det och då sjunker det ner och sen måste du ösa på igen. Ja, kanske inte världens mest intressanta sak, men det är svårt. Jag har verkligen respekt för alla ljustillverkare efter det här året. Men UFO skulle jag nog kunna säga var lite av ett genomslag för mig för att det var då jag insåg typ att men det här med företagen, det är ju ganska kul. Innan jag började UFO var jag helt säker på att jag skulle plugga i Lund, Uppsala eller på Handels. Mm. Det fanns inget alternativ för mig än att göra det. Och du skulle bara plugga? Ja, exakt. Jag skulle plugga 3 år ekonomi och sen skulle allting lösa sig därefter. Ja. Och jag hade ingen tanke på att göra något som hade med något entreprenöriellt att göra. Eller, jag vet inte, jag skulle kunna tänka mig att jag, om jag inte hade kommit in på det här spåret och tyckte att det var spännande, hade jag säkert pluggat och sen hoppat på något, kanske en bank eller något sånt bolag eller liknande. Något lite tryggare. Men jag tycker det spännande när det är mer fart och fläkt. Nu dömer jag har inte jobbat på något större bolag eller bank, så att det kanske är fart och fläkt också. Men förra månaden sa exakt, hon gjorde den resan. Hon pluggade och sen började hon på bank och tyckte att det var lite för lugnt. Intressant. Så det är väl, då kanske jag gjorde rätt val. Jag tror. Så jag tycker det är spännande att vara så nära kärnan som möjligt. Och dels höra och lära mig. Och sen så drivs jag delvis av press. Alltså att det händer mycket här och nu, att man måste ta snabba beslut på volley. Och ju ofta du behöver ta den typen av beslut, desto bättre blir det på det. Så det är något som jag tycker är väldigt kul med min vardag, när det är så här högt tempo, typ back-to-back meetings och sen så får man liksom, ta snabba beslut och öva upp den sidan av sig själv. Men hur kom du till den insikten? Det kan ju inte varit innan du gjorde det. Nej, visserligen inte. Det har nog kommit efter. Nu känner jag att jag hoppar väldigt mycket när jag nej, pratar. Nej, nej, nej. Det här är Loungepodden. Du kan hoppa hur långt du vill. Nej, det kom nog efter gymnasiet när jag jobbade på Lövengrip. Men då insåg jag att det är det här jag exakt, tycker om. Exakt. Men alltså, jag insåg att jag hade så här intresse för entreprenöriella under UF-året. Och framförallt när jag började vinna de här olika priserna, bli nominerad till olika stipendier och liknande. Så förstår jag verkligen att det här kanske är någonting som är min grej. Och det kanske inte är helt fel att ta ett sabbatsår och jobba lite grann och bara se vart det leder. Men det där sabbatsåret blir ju liksom 5 år nu, tror jag det. Och nu trivs jag jättebra med vad jag gör och skulle inte byta det. Och jag är jättenöjd med allting jag gjort längs vägen. Men hur är dina föräldrar? Tycker de att du borde plugga? Alltså, de stöttar mig i exakt alla beslut jag tar. Men. Men och de säger också att Lina, du ska inte plugga någon 3 år ekonomiska liknande. De tror inte det passar mig heller. Men däremot så är de väl också lite av att du kanske ändå borde plugga någonting. En MBA eller liknande, ifall jag vill och har intresse för det. Och det har jag. Alltså, jag tycker det låter spännande. Men det ska komma rätt i tiden och vara av rätt anledning också. Finns ingen nackdel egentligen liksom, nej, att ha det i bagaget inte. Så? Nu kommer de ju hata mig här som säger att man inte ska plugga. Men jag hoppas de inte lyssnar på det. Efter gymnasiet, hur gjorde du den här, gjorde du då direkt hoppet praktiken till Lövengrip? Ja, det som hände då, ifall du ska dra hela historien, var att i 2:an på gymnasiet så var Isabella och föreläste på en kick-off inför Ung Företagsamhet. Eftersom att vi skulle ha UF-företag i 3:an då. Så då var hon där och pratade och jag visste inte vem hon var innan. För att jag har väl haft huvudet i sanden eller någonting. Men jag har missat det här med bloggsfären helt. Men hon kom dit och pratade. Jag förstod att hon var väldigt duktig på företagande. Tyckte att hon var en spännande person. Vilket år var det här? Det här var 2013. Okej. Okay.
Och när vi i februari 2014 skulle ha en veckas praktik så tänkte jag att jag måste ju vara där. Jag måste vara så nära kärnan som möjligt. Och att hänga med på hennes bolag en vecka skulle ju vara sjukt coolt. Och få se det från första paketet. Liksom. Ja, men allt ifrån hur de pratar med varandra till vilka beslut som tas, till hur man tänker, till PR, till allt. Liksom. Hur går det till? Eftersom att de bara var några stycken så förstod jag att jag skulle få se så mycket som möjligt. Så därför sökte jag mig också till olika typer av entreprenöriella bolag. Men Löwengrip fanns ju inte då. Alltså Löwengrip som ingenjörsbolaget jobbar på, utan snarare så hennes koncern med olika typer av startups och bolag. Men så jag hörde av mig och frågade ifall jag fick vara där. Jag fick inget svar. Och sen kontaktade jag hennes kollega som hon äger Löwengrip tillsammans med Pingis Hardenius, som återkopplade till mig, och så fick jag komma dit en vecka. Oskönt, Isabella. Oskönt att inte svara. Men... jag har sett hennes mejling och jag full på så. Ja, det säger du. Nu har du jobbat för henne. Men hon, alltså, när du hörde av dig, då var du kvar i gymnasiet. Ja, exakt. Det var ju när hon hade varit på den här. Vad gjorde hon då? För hon var ju bloggerska till att börja med. Hon var ju typ i Sverige den som kanske var först med liksom hela blogg. I alla fall den första som blev stor bloggerska. Ja, hon har verkligen varit en pionjär, eller är en pionjär inom det området. Absolut. Ja, hon är dubbelt så stor som den näst största fortfarande. Det är helt sjukt. Är helt, och att hon kunde hållit ut så här länge också nu när alla är bloggerskare. Liksom. Men sen när började hon liksom starta bolag och göra mer grejer utav det? Alltså, och vad hade hon då runt 2013? Då hade hon, jag vet inte hur många bolag det var hon hade drivit, men det var något klädesbolag, smyckesbolag höll hon på med. Hon hade drivit en tidning som hon precis hade lagt ner då. Bloggen var ju störst, tror jag, fortfarande då. Men det var lite olika typer av bolag. Då hörde Pingis av sig och du satte dig i ett möte med henne då, eller? Ja, då blev jag ihopkopplad med... Gjorde du tre försök? Till Pingis? Ja. Eller till... Nej, till dem överhuvudtaget. Det var nog många fler än så. Det var så? Ja, och jag liksom kontaktade liksom alla möjliga som bara, nej, men jag jobbar inte ens med dem. Typ. Men jag bara, jag kan inte ge mig. Typ. Jag måste i alla fall få ett nej. Alltså, man kan ju inte försöka utan att ens få ett nej. Det fungerar ju inte. Bästa tipset, tror jag, någonsin. Ja, verkligen. Och sen om någon säger nej, men då är det nej. Men innan dess så finns det ingen anledning att lägga ner. Nej, men så jag... blev ihopkopplad med, eller fick då kontakt i Pingis, med Pingis, och Pingis kopplade ihop mig. Förlåt att jag bryter nu, men försökte du med flera olika bolag samtidigt också? Eller var det just där du ville få ett nej innan du gick vidare? Nu får du vara helt ärlig. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag sökte mig till Jollybox också, som också var i startup-fasen då. Okej. Okay. Ja, det är ett glassbolag. Okej. Okay. Ja. Ja, jag äter inte glass, det är därför. Men är de stora eller? Ja, men de är stora, eller de växer stadigt. De grundades ungefär samtidigt som Löwengrip. Ja, förlåt, Jolly Box. Ja. Men det var ju på Löwengrip jag ville vara hela tiden. Också för att jag visste att det var så många olika bolag parallellt. Nej, jag fick tag i Pingis i slut. Och Pingis kopplade ihop mig med Hanna. Och det visste jag ju inte då, men Hanna är ju idag typ min största förbild och coolaste människan jag vet. Okay. Så Hanna i alla fall jobbar med varumärkesbyggande och har också tagit fram alla produkter för Löwengrip. Vem är Hanna då? Hon jobbar som marknadsdirektör på Löwengrip och var deras första anställda. Mm. Så hon har varit med sedan dag ett. Okej, okay. Så då var de tre då? Mm, exakt. Så då fick jag ett godkännande av Hanna och sen så åkte jag upp till Stockholm och hängde med dem tre veckor. Så alltså jag var på kontoret och hjälpte till med allt möjligt. Och då hade Flattered också startat som är ett skobolag som de driver. Så jag sprang med olika pressbud där och gjorde verkligen allt och ingenting. Satt och letade upp olika telefonnummer. Alltså gjorde verkligen allt. Och sen så i slutet av den veckan när jag satt på tåget hem så fick jag ett mejl där det stod att tack för en fin vecka, vi diskuterar jättegärna anställning med dig. Och sen började jag jobba där. Men hade ni diskuterat någonting under den här veckan? Du hade som mål att du ville jobba där? Vi hade inte diskuterat det rakt ut, men de var ändå lite så här, vilket bolag är mest intressant av de här bolagen? Mm. Och i slutet av veckan så frågade jag också ifall jag kunde få lite tid att presentera idéer jag hade på bolagen. Mm. Eller för bolagen. Så då hade jag en liten pitch med hur jag tyckte att de skulle utveckla olika typer av produkter och liknande. Okay. Jättekaxigt. Vem jag såg som 18-åring? Men uppenbarligen så ja, men din gav pitch det då gå. Hur såg den pitchen ut då? Nej, alltså det var nog inte mer än att jag skissade lite anteckningar på ett papper och sen så förklarade jag vad jag tyckte var spännande med respektive bolag och hur jag som slutkonsument skulle önska att de vinklade eller produktutvecklade eller liknande. Kommer du ihåg vad du sa och vad du tänkte? Nej, det var typ lite tillbehörsprodukter, tror jag. Mm. Och sen så också om man skulle kunna, ja, det mesta vad du mer skulle kunna sälja eller om hur man skulle sälja det online eller liknande. Jag, alltså, ska jag vara ärlig så var jag så nervös. Så jag minns det bara att jag minns hur rummet såg ut. Det är typ det jag minns. Men sen så slutade jag, ja, men så åkte jag hem därifrån från praktiken, fick det här mejlet och blev ju hur glad som helst. Och sen så sa de, men vi kör, vi anställde dig. Och jag bara, kul. Men
vad ska jag göra? Och det kännetecknar också lite min tid på Learning Grip, att det alltid varit så här, de anställer mycket på personlighet och sen är det så här, nu får du hitta någonting att göra. Och det är fortfarande så? Nej, alltså ju större ett bolag blir, desto mer definierade roller behöver du och liknande. Men det är fortfarande att vi ska ha en bra person? Ja, och sen så kan absolut. Vi skräddarsy efter men det. Lite så, men också i stort bolag blir det desto mer specifik kunskap behöver du. Alltså, när du är ett litet bolag så har du råd att anställa människor som kanske egentligen inte kan något om ett område och låta dem lära upp sig med tiden. Men när du kommer till en viss gräns så måste du ta in någon som redan kan något. Så att så här, kunskap kombinerat med personlighet, absolut, men mycket personlighet. Okay. Så föreslår jag att jag skulle utgå från Skåne, eftersom att jag hade fått ett annat heltidsjobb i Skåne via Sveriges elevkårer, och jag visste att det här bara var på timmar. Okay, all right. Så då jobbade jag som verksamhetsutvecklare för Sveriges elevkårer i veckorna, vilket innebar att jag åkte runt och hjälpte olika typer av organisationer med att alltså, utveckla sin verksamhet. Och sen på helgen åkte jag typ hela södra Sverige runt och besökte olika typer av butiker som de precis hade lanserat, eller som Learning Grip precis hade lanserat sina produkter i. Och sen så kollade jag så att allt var rätt i hyllorna, så att jag pratade med personalen, försökte så här printa in varumärket och berätta att det här, vi står för det här och det här och det här. Och bara, vad tycker du? För oss är det viktigt att du får tycka till om olika saker, vilket det absolut var. Så jag kom tillbaka till kontoret med en lång lista och sa, vi måste ändra tjockleken på den här produkten. Den här färgen på den här produkten är inte bra. Vi måste se till att få en logga med ett annat tryck för att nu skapas den av. Och sen så förändrade vi allting efterhand. Okay. Så då var jag lite av så här, den närmsta handen till vår återförsäljare. Och sen så blev det mer och mer. Och på mitt andra jobb så fick jag ett erbjudande om en chefsposition i Stockholm. Så då flyttade jag till Stockholm. Så ringde jag Pingus Isabella och berättade att jag flyttade till Stockholm nu, men jag vill jättegärna fortsätta jobba hos er. Och de bara, jättebra, då får vi anställa personer som får vi ut i Sverige och du blir deras chef. Så jag bara, okej. Okay. Nu ska jag vara chef för två bolag samtidigt. Eller ha chefspositioner med personalansvar. Ja, för fortfarande timmar då, eller? Ja, exakt. Ah, okay. Men det var då det gick upp mer och mer, så jag jobbade 50%. Mm. Så helt plötsligt från att sitta hemma i Hässleholm och liksom plugga så mycket jag var kund eller driva UF-företag, så skulle jag styra två gäng med personal på två olika jobb samtidigt. Vilken var en otrolig lärdom, verkligen. Så det var jättekul. Fick man bygga upp den säljorganisationen på Learning Grip. Och när jag hade varit där, när jag hade bott i Stockholm, det var någon månad eller två, så frågade de mig ifall jag ville gå upp på heltid. I början av 2016 gick jag upp på heltid på Learning Grip. Okay. Och det var samma sak där, att jag hela tiden har fått utveckla mina arbetsuppgifter efterhand. Just det. Så helt plötsligt så hittade jag mig själv i möten med olika inköpare från olika apotek och mycket siffror och kampanjer och avtalsförhandlingar och sånt som jag kanske egentligen absolut inte hade någon behörighet eller kunskap för att göra. Men det är det som är så fint med Isabella Pingis också, att de lät mig göra exakt vad jag ville för att utvecklas inom det jag ville. Du fick förtroendet? Ja, och det var också som de som sa till mig att, men du borde jobba med sälj. Skriv säljchef i din signatur och kör. Och jag bara, det kan ju inte gå, alltså det kan ju gå fel, men då får jag i alla fall testa på det. Och sen var det en bra matchning, för jag tycker att det är väldigt kul. Och sen har det fortsatt på det spåret. Men hur såg din försäljning ut? Hur ser processen ut? Som det fungerar där och då är att du säljer in till delvis olika apotekskedjor. Alltså vi eller Learning Grip finns på... Vad är det för produkter? Det kan ni ju ja, ta. Det kan jag också säga. Det är skönhetsprodukter inom hårvård, ansiktsvård och hudvård. Så i dagsläget är det typ 50 artiklar, tror jag, något sånt där. Både i handel och i butiker? Ja, exakt. Men i början så var det inte så mycket e-handel, utan det var det fullt fokus på de stora butikerna. Och det är också det som gör att man kan skala upp snabbt, för att det blir väldigt stora orders. Och det finns 1500 apotek i Sverige, och vi bestämde oss för att vi skulle finnas på allihopa. Så då var det bara att börja jobba efter det. Mm. Så när jag började jobba fanns vi på kanske... Eller när jag började jobba fanns vi på noll, men sen så när jag började jobba ute i butik så var, jag tror vi började med 80 stycken och så skalades det snabbt upp. Och sen så, hur mycket omsatte ni då i början när du började? Noll. Ah. Så jag klev in och gick från noll till 55 då? När du slutade? Till 47. Ja, det är några miljoner hit. Jäklar. Snygg resa alltså. Och då var det ni fyra under den tiden? Nej, det vi växlade upp under tidens gång. Okay. Och blev många fler. Okej. Okay. Ah. Hur många är ni nu? Eller dem? När jag slutade så var det närmare 15 personer, tror jag. Okay. Men det har varit lite upp och ner under tidens gång beroende på vilket fokus det har varit. Så ett tag hade vi en stor säljkår. Och sen så skulle vi fokusera mer på e-commerce. Och då så ändrade man om organisationen för att fokusera mer på e-commerce. Så det har alltid varit lite olika. Men då, säljkåren, då var det folk ute i landet? Ja, exakt. Som bearbetade då stora butiker? Mm, precis. Och apotek? Mm. Så då fick jag... Så att min roll var egentligen att sälja in artiklarna till återförsäljarna
Och då tar de in det i den branschen 3 gånger om året. Så det finns en lansering i februari, en i maj och en i oktober. Och då ska man sälja in till de fönsterna. Och sen så ska man parallellt med det bestämma så att det blir ett bra kampanjsystem under årets gång. Så att du har rätt antal kampanjer. Okej, vad innebär det då? Mer konkret? Ja. Det innebär till exempel att det är 3 för 2 på hårprodukter från Lövengrip. Okay. Och då ska jag spika den kampanjen, komma fram till vilket material det är. Där har jag jobbat väldigt tajt med då Hanna på Lövengrip. Komma fram till vilket material som ska finnas. Till exempel tak. Hur många produkter kan man egentligen sälja? Okay. Och det är sådana idéer och kampanjer som du då säljer in till butikerna? Mm. Så här, det här kan vi göra och det här kan vi erbjuda härifrån. Alltså, och göra dem intresserade? Eller? Precis, det är lite skillnad på dagligvaruhandel och apotek. För ifall du jobbar med dagligvaruhandel, till exempel ICA och liknande, så går du direkt på respektive butik i regel. Men när du jobbar med ett apotek så går du på inköparen. Okay. Eller går på inköparen, något väldigt aggressivt. Ja, men det är det, vi säljare, vi ska vara aggressiva. Exakt, så jag gick på inköparen. Men vi hade en väldigt vänlig dialog med inköparen om hur man skulle lägga upp det, helt enkelt. Okej, okay, direkt med inköparen, och när det är större dagligvaruhandel, då är det? Direkt med respektive butik. Men vi har ju inte funnits på dagligvaruhandel, det är bara att jag har hört att det fungerar så. Att ofta så... Man har ni bearbetat dem i alla fall? Nej. Nej, inte alls? Inte alls. Det är bara apotek? Ja, apotek och... Men lyxiga rotavsäljare som till exempel Kicks och Lens eller okay. Olika flygplatser, olika varuhus i utlandet. Det måste ju vara stor konkurrens, eller hur? Mm, jättestor konkurrens. Mm. Alltså varenda centimeter i hyllan räknas ju. Och säljer du inte bra så åker du ut. Det är jättesvårt att veta, till exempel ett planogram. Hur ska du placera produkter i hyllan för att du ska sälja så mycket som möjligt? Alltså rent psykologiskt. Om kunden kommer in, vill den då se vår hero-produkt eller vill den då se en hero-produkt först? Eller vill den se alltså en hero-produkt som till exempel i Lövengrips fall var det deodorant? Ska den stå överstå eller ska en helt annan produkt som en body lotion stå överst? Vilket fångar uppmärksamheten? Och... Jag gissar på att hero-produkt är er liksom flaggskeppsprodukt. Ja, exakt. Exakt. Det är ett språk. Toppsäljaren. Ja, toppsäljaren. Exakt. Okay. Och hur många skulle du säga en inköpare på apoteket? Mm. Hur många pitcher från olika bolag får den på ett år? Oj. Jag frågade faktiskt en gång och det var en så sjuk siffra att jag inte kommer ihåg det. Men det finns ju hur många bolag som helst. Men då finns det inköpare inom respektive kategori. Så och i olika bolag eller olika apotek har också olika typer av kategorier. Så någon kanske har, det finns ju alltid från insekter och bett. Inköpare på plåster, verkligen sexigt. Det finns allt och ingenting typ. Men då har jag ju varit hos dem som har hårvård, hudvård, ansiktsvård. Är det störst konkurrens där? Ja, alltså det är det. Men när Lövengrip kom in på apoteken så fanns det inte så många andra. Det var liksom de egna varumärkena. Lövengrips hårspray var det första som hålldes på apoteken till exempel. Då fanns det inget annat riktigt alternativ. Det har kommit på senare dagar. Och då blir det också en utmaning att först komma in och visa till slutkonsumenten att du kan köpa den här produkten på ett apotek även om du inte har kunnat göra det tidigare. Mm. Och sen när det kommer in andra produkter och visa att det här är fortfarande den bästa produkten. Köp den även ifall det nu finns flera olika hårspray att välja på. Så det har varit alltså, väldigt många olika utmaningar inom sälj under tiden. Fan vilken spännande resa. Alltså liksom. Jättespännande. Och du hade ju ingen erfarenhet av det här överhuvudtaget. Så att i början fick jag liksom parallera vår säljkod då, liksom att synka så att de var ute och pitchade rätt för all personal i rätt butik med rätt kampanj i rätt tillfälle. Mm. Och motivera dem och hela tiden vara att vi ville hela tiden att de skulle vara att vi skulle vara, eller Lövengrip skulle vara top of mind hos dem. Och då är det viktigt att bygga den bästa relationen. Så jag byggde upp ett CRM-system som alla jobbade efter och tvingade hela bolaget att vara ute oavsett vilken position du hade för att alla skulle förstå vikten av att rulla på i butik. Det är ju intressant. Och CRM-system för de som inte är jättenördiga inom försäljning. Nu är det här en säljpodd. Men då är det ett system för att hålla reda på hur försäljningen går, siffror och produkter. Ja, och i synnerhet relationen. Det var mycket mjuka värden för oss där. Och sen så betygsatte vi dem och skrev... Använde skrev mycket detaljer kring dem så vi skulle kunna hålla reda på och följa upp och verkligen vara närvarande. Men det här blir ju mer och mer ju fler apotek vi fanns på, eller Lövengrip fanns på. Så slut var det ju 1500 stycken och säljkåren växte och växte. Och sen så började vår export- och e-commerce-resa, vilket var spännande. Och då så blev jag tillfrågad om att vara med och leda den utvecklingen. Så då började jag jobba med export. Och också digital utveckling. Du gick från försäljningschef då och blev även ansvarig för det här. Eller lämnade du då försäljningsbiten? Nej, då lämnade jag det. Och sen så fick vi in en faktiskt min mentor. Okay. Jeanette. Hon klev in som efterträdde mig på säljbiten. Det går rykten om dig. Jag ska berätta vad det är för rykten. Är du nervös? Ja. Det går väldigt mycket rykten om att du gillar mentorer. Ja. Och att det är viktigt för dig. Ja. Det ska vi prata om senare. Men vad har du för rykte? Jag är bra på det här. Oj, ja, men det är väldigt sant. Jag tycker man behöver mentorer. Och framförallt behöver du olika typer av mentorer för olika områden i livet. Så min mentor klev in och vi har fortfarande en god dialog. Hon är fortfarande en mentor till mig.
och jätteduktig på sälj och framförallt otroligt duktig på ledarskap. Men hur som haver så när vi skulle påbörja den här digitala och exportresan då, så kom vi fram till att vi behövde in någon ny som kunde stötta upp på säljbiten. Och kanske också någon som var lite mer erfaren eftersom att vi hade kommit en bra bit. Och det var ganska många, eller det var väldigt många bollar att hålla koll på egentligen. Så då tog vi in Jeanette, eller då tog Livengrip in Jeanette och också en person till som tog hand om den fysiska delen i Sverige. Och sen fick jag hjälpa till med, eller hjälpa till, sen fick jag leda hemsidan och var med på exportresan då. Hur bygger man upp en e-shop, e-handel från första början? Ja. Det är en fråga till dig, ja, alltså, bara så kan ingen annan svara på den här. Nej, och det var ju också klurigt liksom. Du ser lite bekymrad ut, det var därför jag driver med det här. Nej, men då ett systerbolaget till Lövengrip Flattered som satt i samma lokaler, ett skobolag. Ja, det känns som att jag stoppar det hela tiden. Nej, men hur många bolag finns det i Lövengrip? För Lövengrip, när vi pratar om Lövengrip, då är det beauty care liksom, grejerna. Mm. Men hon gör ju så mycket mer än så, eller ja, själv? Ja, absolut. Lövengrip. För att en kort version av vad som existerar just nu så är det Lövengrip Invest, Flattered och Lövengrip. Sen finns ett bolag som heter Nordic Tech House. Och Nordic Tech House är ett, man skulle kunna säga ett acceleratorbolag typ, som investerar i olika typer av bolag med sweat equity och ser till att skala upp dem med allt de behöver för att skalas upp. Och de investerar i olika typer av bolag. Det händer mycket där. Det är väldigt många nya investeringar hela tiden. Så att där ligger det många bolag. Sjukt spännande koncern. Liksom så. Ja, verkligen. Händer mycket på kontoret kan man säga. Ja, så då så en annan person som jag också har haft väldigt nära kontakt med som också har gästspelat lite på Lövengrip är Emma. Och Emma jobbar som säljchef på Flattered och är också en av de mest kompetenta människorna jag vet. Så jag har haft turen att få jobba med otroligt duktiga människor inom respektive område. Så Emma hjälpte mig och hjälpte till att bygga upp så här, vad är det som ska mätas online, vilka typer av verktyg ska vi ha och stöttade med hela den biten tillsammans med olika personer på Flattered då. Börjar ni med en sajt och bara bygger in? Alltså hemsidan fanns, men det var ingen försäljning på den. Så frågan var hur vi skulle skala upp så att vi började sälja. Och det var alltid från att göra olika typer av så här, Facebook marketing som jag jobbar med idag på heltid, för jag tyckte att det var så spännande. Så jag var tvungen att hoppa in på det mer. Nej, men så det var alltid från så här, att hitta olika typer av lösningar för att nå olika människor. Hur mycket ska man jobba med influencers? Vad för typ av marknadsföring har vi? Vilken typ av kampanj driver vilket folk? Det är ju sjukt intressant att kampanjerna du har i fysisk butik är inte samma som att attrahera människor på nätet. Vad menar du med det? Det innebär att det är inte säkert att en kampanj som fungerar online fungerar i butik och tvärtom. Och framförallt så går det mycket snabbare online. Så att en kampanj i typ en fysisk butik ligger ofta i närmare en månad, medan en online kanske är uppe i 2 veckor, max en vecka. Så det var spännande att få så här driva det med snabbare ryck och se, liksom, accelerera upp och ner. Och sen så skulle vi då börja växla upp på exportsidan. Så då fick jag vara med, jobba väldigt tätt med Pingis som är vd på bolaget. Så vi reste en del, träffade olika typer av inköp i olika länder. Okej, coolt. Ja, jättekult. Bland annat fick jag åka till Paris själv. Jag vill bara påminna alla om att Lina fortfarande är 23 år gammal. men jag, alltså, taktiken är att jobba hårt och göra det man tycker är kul. Så tror jag det bara landar i det att något bra. Jag håller helt och hållet med. Jag tror många nu precis tänker sig, men vad fan, så kan du inte säga, bara för att du har lyckats. Men det är så. Ja, men sen är det klart att jag också haft flow i det jag gjort. Alltså att Lövengrip utvecklades så snabbt när jag klev in. Det var ju bara timing. Men jag har också en tro om att ifall jag inte hade hamnat där hade jag hamnat på ett motsvarande bolag. För jag tror snarare att det handlar om drivkraften och inte bara om timing. Även ifall timing spelar in så går det inte att skylla ifrån sig på det. Helt säker på det också. Jag hade en diskussion med 3 vänner till mig som har samma mindset som oss. Och det var en av dem som förvånansvärt sa att men tur finns ändå. Så, och då sa vi andra 2, hur tänker du nu? Sa, om det är exakt samma företag som kommer på exakt samma affärsidé samtidigt, då är det en som kommer lyckas och den andra kommer inte lyckas. Ja, men det finns ändå variabler. Det finns ändå variabler som gör att den personen som lyckas. Du kan inte säga tur. Och tur i definitionen i stort sett är ju någonting som jag och du inte kan förstå. Ja, exakt. Men inte förstå. Det är nog en slut...
ett resultat som jag och du inte kan förstå oss på. Mm. Det mm. kallar vi ofta tur, för att vi antingen blir frustrerade eller avundsjuka eller vad det nu kan vara, så kallar vi det för tur. Liksom. Mm. Men om du hörde av dig 100 miljoner gånger till Lövengrip och då hade du gjort det till någon annan, så hade du ju kommit in där istället, som du säger. Så det är intressant det. Jag håller med dig. Ja. 23 år gammal. Ja. Förlåt, det var sista jag ska säga. Ja. Men så du reste ganska mycket med pingis? Ja, och själv. Till exempel så blev jag precis när jag hade... Jag så började jag jobbat en vecka eller två som exportchef, som då blev min titel. Så skickade de iväg mig till Paris. Och så fick jag åka till Sephoras huvudkontor och pitcha Lövengrip. Coolt. Ja, det var jättekult. Det var otroligt häftigt att vara där. Kommer du ihåg där då, vad du gjorde på pitchen? Eller var alltså, det ofta är jag så fokuserad i de sammanhangen att jag går ut därifrån och känner antingen att det gick bara dåligt. Jag vet om jag har gjort bara dåligt för mig, och sen tänker jag direkt över, okej, nästa gång, hur ska jag skala upp det? Men sen så släpper jag det, och sen så försöker jag bara minnas vad det är jag ska skala upp till nästa gång. Men det är därför jag har så detaljerade anteckningar som möjligt från respektive möte jag är på. Så redan innan jag går in i ett möte så står det högt upp så här: närvarande, tid, så att jag verkligen ska komma ihåg exakt plats. Ja, det är så pass detaljerat. Ja. Liksom. Men du sitter och noterar allt i mötet? Ja, om ingen annan gör det. Jag tror det är för få som antecknar i möten. Det kan låta banalt, men jag tycker det är en bra grej. Ja, framförallt är det kul att kunna nämna någonting av det framåt, men sen har du väldigt många minnen, kanske du inte behöver det. Nej, så är det. Ja, jag kommer alltid ihåg irrelevanta saker. Typ, jag kommer komma ihåg med vad du har på dig. Okay. Nej, men det har alltid varit så. Det är jättemärkligt. Jag kommer ihåg vad folk har på sig. Jag kan komma ihåg hela konversationer. Exakt ordagrant vad som sades. Men i regel inte från möten, vilket är väldigt dumt. Men jag tänker att eftersom att jag kan komma ihåg det, så måste jag kunna öva upp det. Så. Men hur gör du då efter mötet för att utveckla? Du nämnde skala upp. Liksom. Nej, men då utvärderar jag i mitt huvud vad jag sa bra, vad jag sa dåligt, vad som kunde göras bättre. Bemötte jag personen på rätt sätt? Viktigt att lägga sig på samma energinivå som den du möter. Lyckades jag tajma det så att jag hamnade på rätt energinivå direkt, eller tog det lite tid? Behöver jag liksom lära mig att synka bättre? Den typen av saker. Så det är alltid från mjuka världen till hårda världen. Sa jag allting jag skulle? Missade jag någon fråga? Hur lång tid lägger du på det efter reflektion? Ja, några minuter kanske. Det behöver inte vara så krångligt. Jag tror många som ska införa den här typen av nya saker i sitt liv tänker att det tar så himla lång tid, och då skippar man det överhuvudtaget. Men låt det bara ta en liten stund och se vad som poppar upp i huvudet. För det är det som utmärker sig. Eller vad gjorde att personen i mötet tyckte att det var jättebra och ville skriva på ett kontakt på en gång till exempel. Vad var det jag sa? Hur kan jag få alla möten att gå lika smooth? Jag gillar det där tipset om 50-50-läget. Mm. Att lägga sig på samma nivå och samma energi. Ja, så viktigt. Hur övar du på att bli bättre och att anpassa dig till olika människor? Har du någon, liksom, är det bara rent ärftligt, höll jag på att säga? Eller har du någonting du gör? Vet inte om det är ärftligt. Mina föräldrar är visserligen väldigt socialt kompetenta. Men jag tror bara att jag kastar mig ut i alla situationer. Och att ju fler människor du träffar, desto mer övar du på olika typer av sociala sammanhang. Och jag är egentligen lite skygg av mig. Tycker det kan vara lite läskigt att träffa nya människor. Men om jag inte gör det, så blir jag inte bättre på det. Och så är det ju med allting. Jag tycker det är jätteläskigt att föreläsa. Och så vill nästan svimma varje gång jag ställer mig på en scen. Men ändå så tackar jag till alla föreläsningar på frågan om. För att då blir jag ju bara bättre på det. Och jag vässar min retorik där också. Så tror jag det kan bli en fin kombination om några år. All right, så Sephora pitchen. Ja. Och så kom du hem från Paris. Nej, men så det var bara en av alla saker som jag hann med att göra under den tiden. Så coolt. Ja, det var jättekul. Det var väldigt intensivt. Jobbade supermycket. Försöker vara aktiv i samtliga tidszoner. Alltid. Jag är lite av en arbetsnarkoman på gott och ont. Jag tycker det är svårt att sluta jobba ibland. Och det har absolut funnits tider där jag har jobbat så mycket att jag bara har sovit. Ja, men om jag ens har sovit så kanske jag somnar till 1-2 timmar på natten och sen så upp och jobbar igen. Liksom, och var först på jobbet, går sist. Men är du produktiv då? Jag skulle säga ja. Men när du håller på sådär för länge, så nej. Men du märker inte när du går över gränsen. Nej. Du märker inte när du inte längre är lika effektiv. Har du varit nära någon gång? Alltså att må riktigt dåligt? Det var en vecka förra hösten som jag fick vara hemma en hel vecka för att jag hade jättehög puls. Och kunde liksom, alltså direkt att jag reste mig i sängen för att jag skulle få så mycket hjärtklappning, jag liksom inte klarade av att göra shit. Någonting. Ja. Så det var väldigt obehagligt. Men efter det så saktade jag ner mitt tempo väldigt mycket. Och då var det också, du inser inte det när du är i läget, men det var faktiskt också min chef då, pingis på jobbet, som sa att du får gå hem nu för du ser ut att vara väldigt stressad och trött. Och jag bara nej. Hon bara jo, du går hem nu, och sen så kommer inte du tillbaka på fönstret och bara igen. Liksom. Så var jag tillbaka på jobbet nästa dag. Tappade allting jag höll i händerna för jag var så stressad. Alltså det är ju fruktansvärt egentligen. Men man förstår inte det när man är i den situationen. För jag tänkte bara att jag skulle göra ett bra jobb. Och eftersom att jag hade gått hem halvdagen innan, så skulle jag ta igen det
nästa dag. Ja. Vi var ju van vid att jobba väldigt många timmar om dagen. Men då blev jag hemskickad igen. Och sen så var jag hemma veckan ut. Och det blev en liten omställning, såklart. Men jag tycker att jag är bättre på att hantera stress nu. Framförallt sätta gränser för mig själv. Jag tror det är det som är problemet. Mm. Att jag inte alltid känner efter för att jag tycker det är så kul. Men positiv som negativ stress är ju lika negativ för kroppen. Mm. För den känner inte skillnad på det. Alltså som säljare eller entreprenör eller ledare, så det finns ju inget slut på uppdraget. Det går ju alltid att göra någonting mer. Mm. Hur tänker du då när du sätter gränser? Jag har ju själv det problemet ibland att jag vet vad min gräns är. Sen så kommer jag dit och sen bara, ja, men bara det här också. Ja. Hur gör du? Ja, det är jättesvårt. Jag är bättre på att känna av. Ja. Och sen är jag bättre på att stänga av mobilen till exempel. Bättre på att... Stänger du av den helt när du kommer hem? Inte helt. Jag sätter på flygplansläge. Ja, okej. Okay. Ja, det är ju mer eller mindre samma sak. Ja, det, jo, precis. Då funkar ju wifi fortfarande. Ja, exakt. Nej, men när jag går och lägger mig så stänger jag den helt. För det har varit ett störningsmoment annars. Eller inte stänga, nu sätter jag den på flygplansläge. Men det blir ju samma sak utan wifi. Jag måste väcka klockan, men, ja. Men då har jag ingen tillgång till den. Men så det gör jag ibland. Ett stort steg för mig var att åka till landet med mina föräldrar och inte ha mobil på en hel helg. Men så måste jag säga att jag har ju otroligt bra människor i min närhet som också liksom... Jag umgås med väldigt mycket högpresterande människor. Vilket gör att alla håller koll på varandra. Hela tiden så håller lite uppkik och påminner varandra om att det är viktigt att göra annat också. Vi har också mycket trevliga saker tillsammans som inte är kopplade till jobb. Och det blir inte tvärtom då, eftersom att du är i en skara av högpresterande människor? Nej, jag skulle inte säga det faktiskt. Man skulle kunna tro att det skulle bli så att man sätter press på varandra eller tävlar mot varandra. Men nej, vi hejar bara på varandra och sen så hjälper vi till att varva ner mellan varven. Liksom. Och sen är det så kul, och alltså det är fantastiskt att kunna sporras av människor som är på samma ställe i livet. Som är lika gamla och liksom gör samma resa. Coolt. Ja, jag tror faktiskt att där jag är i livet just nu, det kommer, jag vill inte säga att det kommer min bästa period, för jag hoppas att det bara blir bättre och bättre. Det har det varit i livet hittills, men jag tror att det här kommer vara en av de bästa ställena i livet. Liksom, tror jag. Hur gör du för att njuta fullt ut av det? Om du tror att det här är en av de bästa perioderna? Dokumenterar du allting på något sätt? Bloggar du? Nej, jag bloggar inte. Ska du inte börja? Du har ändå haft typ Sveriges bästa bloggare som mentor. Jag tror inte det är min grej. Och media på det sättet är inte heller min grej. Jag tycker podcast är ett roligt format. För du kan förmedla dig själv på ett annat sätt. Nej, men jag tar jättemycket bilder. Sen har jag också en bok som jag köpte innan jag flyttade till Stockholm faktiskt. Och där och då började jag skriva ner, inte som en dagbok, för dagbok skriver du lite varje dag. Men där skriver jag ner, bara skriver av så här, hur känns allting just nu? Vad händer just nu i livet? Och så gör jag det några gånger i månaden kanske. Ibland dröjer det någon månad, men det är alltid spännande att gå tillbaka. För då är det liksom någonting som har dragit till sin spets. Så det är kul att gå tillbaka och se typ att jag bara, nu har jag fått ett erbjudande om det här jobbet, ska jag ta det eller inte, vad ska jag tänka, och sen skriver jag plus och minuslista, och sen nästa gång jag kollar så hade jag redan glömt det där, jag bara, just det hände, men nu har det här hänt, så nu skriver jag om det istället. Det måste ju vara skitkul om några år att gå tillbaka. Ja, jag tänker också det. Ja. Nej, men så då jobbar jag med e-commerce på Löwengrip kombinerat med export, så till exempel att komma in på Amazon i olika länder. Hur har det gått? Bra, nej, men jag var med och startade upp mycket av det där och sen så bestämde jag mig för att gå vidare från det där jobbet. Just det. Och du slutade? Jag slutade i juni. I juni? Första right. juni i år. Det var nyligen? Ja, det är väldigt nyligen. Och grattis till en spännande resa där på Löwengrip då. För ni gick ju under din tid då, som, om jag förstår rätt, ni var 4 stycken när du började egentligen. Och gick från 0 till 47 då. Mm. Miljoner. Mm. Jäkla coolt. Grymt. Det var en jättespännande resa. Jag har svårt att se att jag hade kunnat lära mig lika mycket någon annanstans. Du har ju fått en betald entreprenörsresa egentligen. Ja, vilket är helt stört. Vad gör du nu då? Engager? Ja, exakt. Vad händer där? Engager är en byrå för marketing på Facebooks olika plattformar. Passande. Ja, verkligen. Ja. Det är sjukt intressant. Alltså det är så intressant så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Och där jobbar jag som business development manager i ett litet härligt team. Men det är en helt annan typ av sälj än på Löwengrip. Där var det en produkt, den skulle ut i olika butiker och jag skulle övertala den som köpte in det och sen skulle man övertala slutkonsumenten. Nu ska jag hjälpa olika typer av bolag för att få dem att använda vår tjänst. Och jag vet att det är bäst, men det gäller också att kunna förklara varför den är det. Och det är det som är utmaningen. Ja. Jag tror alla säljare nu säger no shit. Men det är så. Ja, ja, verkligen. Det är ett mycket större bolag än Löwengrip. Det är närmare 60 anställda. Finns både i Stockholm och Berlin. Hur jobbar du i din business development då? Jobbar du med nya kunder eller jobbar du med de som ni har? Eller? Jag är väldigt ny för det här. ska jag tillägga. Så att jag började du liksom i juni. Halva juni ungefär. Och sen så
gick en internutbildning och sen så blev det semester och nu är jag tillbaka igen. Okay. Men just nu sitter jag och kikar lite på vilka typer av kunder som har varit intressanta att jobba med. Okay. Då har du precis börjat, så vi släpper lite den då. Du ska också starta ett bolag. Ja, exakt. Det är spännande. Det är sjukt spännande. Ja. Vad är det du ska göra? Det är jag och min partner in crime Hanna, som jag nämnde, som jobbar på Loving Grip, som kommer att starta ett pyjamasbolag. Okej. Okay. Mm-hmm. Eller har startat det. Vi kommer att sälja pyjamasar på nätet. Stor konkurrens? Nej, inte särskilt. Det finns inte riktigt någon i den prisklassen eller i det, med den nischen som vi har lagt oss i. Jag tror jag aldrig hört talas, eller jag har aldrig hört bolag, eller jag har aldrig hört ordet pyjamasbolag någonstans tidigare. Det är så, första gången. Ja, jag fattar ju vad det betyder, men berätta lite. Hur kom ni på den idén? Ja, alltså det började egentligen med att Hanna och jag satt och pratade om att vi båda kanske skulle vilja jobba som entreprenör någon gång eller driva eget. Och sen så la vi väl det bakom oss och tänkte inte mer på det. Och sen så var det någon dag senare som vi bara, men om du vill och jag vill, och vi har jobbat här tillsammans i 4 år nu, och det har aldrig varit några konstigheter. Vi kompletterar alla väldigt bra. Vi har aldrig tyckt lika om något heller för den delen. Men vi kommer överens ändå på något magiskt sätt, för att vi är så objektiva mot varandra och har verkligen så här öppen och ärlig dialog. Så kände vi att, men varför ska inte vi testa? Och jag vet ju att jag vill jobba med sälj, och hon vet ju att hon vill jobba med marknad och produktutveckling. Så det här är ett sidoprojekt. Så det här är någonting vi gör vid sidan om, som en hobbygrej, för att se vad man kan göra och hur man kan göra det och lära oss mer. Jag vill inte släppa så här konsumentsäljet helt. Det är något speciellt med det, jag tycker det är kul. Och framförallt att sitta inne på en e-handel och se hur människorna rör sig på e-handeln. Det låter ju väldigt creepy, men det finns något spännande i det. Att gå in och se så här, men varför lämnar du den sidan den tiden? Och, men du la någonting i varukorgen, men sen lämnar du det. Det skulle du inte göra, varför gjorde du det? Och försöka hitta vad det är som gör det utan att vara för creepy. Ringer du upp dem då? Vad exakt, händer här? Varenda människa. Nej, nu finns ju GDPR, så tyvärr kan jag inte göra längre. Hur många timmar lägger ni per vecka på det då? Oj, vilken bra fråga. Om jag skulle uppskatta. Jag har kanske varit allt mellan minst 5, max 15. Det blir ändå en del. Mm. Minst 5, max 10 kanske. Ja, det är lite upp och ner beroende på vecka till vecka. Vilken fas är ni nu då? Vi godkände logotypen i fredags, så den är spikad. Bolaget heter AnyHere, som är typ everywhere, anytime. Att du kan ha på dig när du vill. Vi hoppas att pyjamasmodet håller i sig, att det är många som vågar gå utanför dörren i det också och använder det som ett sätt. Liksom. Det är många som gör det. Är det nu? Ja, jag är så oinsatt i det. Det är det. Okay. Och många som har pyjamasskjortan på sig på jobbet, eller man har den typen av byxor. Så det blir liksom väldigt classy och globalt, skulle jag kunna säga. Så att man kanske snarare vill ha det på sig på dagen än att du faktiskt sover i det. Det är intressant. Svenskar är faktiskt den typen av människor som spenderar mest tid hemma i hela världen. Det är någonting jag inte visste om. Så att jag tänker att det är många i Sverige som skulle behöva en pyjamas, men kanske inte har en. Absolut. Ja. Är det till båda tjejer och killar? Inte än. Okay. Vi lanserar för tjejer och först barn. Vi har kört vår första runda med samples. Så vi har måttat upp och kollat designen, olika färgkartor och liknande. Så nu får vi snart vår andra runda med samples. Men hur gör ni design? Är det någon av er som kan liksom, designprogram? Nej, alltså, om jag ska vara helt ärlig, så ingen av oss har någon tidigare erfarenhet av det här. Men att Hanna tycker att det är kul med brand. Jag tycker det är kul med sälj. E-handel har vi jobbat en del med. Vi kör typ. Mm. Så det vi gjorde när vi skulle bestämma designen var att jag plockade ut mina favoritbyxor och tröjor och Hanna sina favoritbyxor och tröjor. Och sen måttade vi lite vad en arm kunde vara där och vad det midja var där och hur långt ska benet vara och så här, midjan, högt upp ska den sitta. Så blev det liksom en himla mixmatch av alla våra favoritkläder. Okay. Vi är nöjda med designen. Coolt. Och vad är första planen om hur ni ska liksom ut med det här? Hur vi ska sälja det? Ja, alltså mycket av att sälja saker online idag handlar ju om att ha ett bra brand bakom. Så det är därför vi låter allting ta sin tid. Därför att landa, vi jobbar med en jätteduktig designbyrå som har stöttat upp oss i alltihopa. Så det är de som hjälper oss med mönster och logotyp och vilket typsnitt vi ska ha, vilken tonalitet ska vi prata i till vår slutkonsument, hur når vi dem? Men kostar de då, eller har ni ett samarbete där? Nej, de äger kostar en del av liksom? Nej, de Nej. Kostar. Alternativet är ägarskap. Låter dyrt. Ja, det var väldigt dyrt. Jättedyrt. Man måste satsa för att vinna. Ja, absolut. Så att ja, vi har lagt in lite pengar och sen har vi också fått ett Almi-lån. För de som kanske skulle vara intresserade? Ja. Hur får man det? Men då hör man av sig till Almi. Och det finns massor olika typer av lån. Och det står jättetydligt på deras hemsida. Och då får man också en handläggare som berättar vad de behöver för material för att kunna ta ett beslut. Och de kan hjälpa till med mer än bara lån? Gud ja. Jag vet inte exakt allt, men typ allt man undrar över. Och sen finns det också en innovationspeng man kan få också om man har något innovativt. Exakt.
Så, och sista, bara nu när vi ändå är inne på grejen, är att det finns också olika entreprenörshus som typ Drivhuset i Uppsala, och jag tror de finns i flera städer. Sen finns det andra hus som är större i andra städer som man kan höra av sig till om man är intresserad av att få lite typ mentorer och coachad och få hjälp om lån och allt sånt där. Och jag tror det är jätteviktigt att man ska starta eget, att få så mycket input som möjligt från så många olika håll som möjligt. Så Almi är ett sätt, och sen så har vi också olika typer av personer i vår advisory board som hjälper till med olika typer av kunskap helt enkelt. Om man kanske är lite nyfiken på den som praktiskt gör det, så kanske man kan höra av sig till dig också och ställa någon fråga. Absolut. Och där, det hittar man på LinkedIn? Ja, Lina Thunberg. Och på någon annanstans? Ja, jag finns på Instagram, Lina Thunberg, och min mailadress linathunberg@hotmail.com. Så har ni några frågor är det bara höra av er dit. Jag tänker inte stänga igen, jag tänkte bara att det passade in här. Framförallt så, det kan jag också betona, alltså vikten av parallella inkomster. Att det är både kul och bra och roligt att lära sig mycket parallellt, men att också få ut någonting av det. Så att hittills har vi bara puttat in pengar, men det vänder väl sen förhoppningsvis. Så då får du ju liksom betalt för att lära dig. Och det är ju soft. Det är precis som när jag föreläser. Jag får betalt för att lära mig föreläsa. Och jag tror generellt sett att man alltid ska leta efter olika typer av parallella inkomster. Vad som passar en. Många är duktiga på att handla med aktier till exempel. Jag upplever inte att jag har tålamodet till att göra det. Så det är kanske bättre att jag driver ett bolag vid sidan om. Inte för att jag drivs av pengar. Det handlar inte om det. Utan det är för att det blir en ekonomisk trygghet. Så du lär dig någonting samtidigt. Men om vi ändå pratar om vad jag drivs av. Hoppar jag in på den snygga avgången. Vad drivs du av? Nej, men jag drivs av friheten att kunna göra vad jag vill. Så jag vill aldrig behöva kolla på en prislapp eller aldrig behöva kolla på klockan. Jag vill kunna styra 100% av min egen tid eller mina inköp. Och med det sagt så är det inte meningen att jag ska köpa ett jetset och flyga jorden runt. Utan det är bara att jag vill inte behöva tänka på den typen av saker. Jobba när jag vill, inte jobba när jag inte vill. Varför är mentorer så jäkla viktigt? Det här ryktet som går om dig, att du tycker om mentorer. Du är nyfiken på vad jag fick reda på? Ja, jag är verkligen nyfiken. Vad fick du reda på det? Jag kommer inte att avslöja det. Nej, jag kommer inte göra det. Får du berätta den här micken avsäng då? Kanske. Nej, men för mig tror jag att det har varit extra viktigt eftersom att jag inte har någon konkret utbildning. Jag har ju gått där entreprenörskapsläget, jag har gått där ledarskapsläget. Men utöver det så är jag ju själv lärd mer eller mindre. Och då har jag behövt ha olika typer av mentorer som har berättat för mig att så här kan man inte göra. Eller du borde göra det här. Eller varför tycker du det här? Eller vad vill du göra egentligen? Vad har du för typer av mentorer? Men det är olika människor inom olika områden. Någon är väldigt duktig på sälj. Någon är väldigt duktig på... Är de liksom uttalade? Har du dem i huvudet? Så här, jag har den här mentor i de här olika... Nej, inte exakt så. Och sen jobbar jag också... Alltså dels har jag mina mentorer som jag typ träffar och hänger med. Och liksom bollar saker med. Hur många sådana har du? Kanske 4 stycken. Men sen är jag också... Jag är en sån person som på gott och ont ser väldigt mycket upp till alla människor. Men jag är också duktig på att hitta vad det är en människa jag ska plocka. För att alla är inte perfekta på alla sätt liksom. Och då kan det till exempel vara någon människa som jag bara sprungit in någon gång eller har hört om att jag tycker är cool. Och sen letar jag upp alla podcast och alla böcker och alla artiklar som finns och verkligen så nöter in allting jag skulle kunna lära mig för den personen. Alltså det är ett annat sätt att lära mig, men eftersom att jag inte har gått den traditionella vägen så har jag behövt hitta otraditionella sätt för att samla in kunskap på. Och då har det blivit så. Jättebra tips. Det har fungerat hittills. Ja, det har ju gått bra. Framåt. Exakt. Du har ju blivit, nu ska jag säga rätt på tidning och vad det heter också, 101 supertalanger på Veckans Affärer. Ja, det stämmer. Båda ägs väl av Bonnier, så de kan väl inte bli arga av mig, på mig. Resumé och Veckans Affärer där. Jäkligt coolt. Och nu har du som mål att bli... var på Forbes 30 under 30-lista, eller hur? Ja, det hade ju varit otroligt häftigt. Varför det? Ja, alltså det är intressant för att jag skulle säga att för... Kan du förklara vad det är för någonting också? Ja, det är en lista för... De har egentligen massa olika listor, Forbes. Men den här är då för de mest 30 inflytelserika under 30. I världen? Ja, i hela världen. Och jag tycker om att tävla. Som mer eller mindre alla som jobbar med försäljning gör. Så att dels så hade det varit något typ av kvitto. Och sen är det ju... tycker det är kul med mål. Men något intressant är att jag var väldigt inne på det här för typ 1,5 år sedan någon gång då, när jag också i den vevan hamnade på Sveriges 101 supertalangerlistan som faktiskt som yngsta person, vilket var ju jättekul. Sjukt coolt. Jag kan säga att du är den yngsta i den här loungen också. Wow! Ja, det är därför vi bara dricker vatten. Du får inte dricka alkohol. Nej, precis. Jag är precis. Längtar att jag får handla till på systemet. Men där och då var jag verkligen så okej, men vad ska jag göra för andra saker? Jag måste samla på Forbes 30 och leta upp massa listor och bara så här, det här och det här och det här och det här. Sen så tror jag att längs tidens gång har det, jag vet inte, jag så här, dels har jag stött om värderingarna lite kanske och så tänkt på olika saker. Det har fortfarande varit jättekul att hamna där, men det är inte så att hoppa ett i drivkraften. Nu är det viktigaste att jag konstant har kul, att jag konstant utvecklas, att det är jag som bestämmer min egen takt
och att jag har ett bra klimat med bra människor omkring mig. Och är det meningen så hamnar jag på Forbes. Och är det inte det så blir det inte så. Cool. Men jag kan ju inte understryka mig att det hade varit väldigt häftigt att hamna där. Ja, jag förstår. Ja. Så det är ändå ett mål i bakhuvudet när någonstans? Ja, det är det. Men som vi nämnde innan så har jag bara 7,5 år på mig, så jag är lite stressad av det. Jag funderar på hur jag skulle kunna potentiellt hamna där, men jag vet inte. Ja, men jag tror e-handel kan vara det vägen kan vara dit i alla fall. Ja. Fråga Filip Dusander bara. Mm. Nu blev han, tror jag inte han har varit på den, men hur ofta sitter du och funderar på liksom, dina mål och så? Har du dem uppskrivna någonstans? Mm, jag har en lista med 100 mål som jag reviderar fram och tillbaka. 100 mål? Ja, alltid minst 100 mål. Och det är för att det blir mycket hjärngympa. Att, om jag skulle fråga dig vilka dina så här, främsta 10 mål var, så antar jag att du skulle kunna leverera dem relativt omgående i alla fall. Mm. Men om du ska skriva upp 100 mål, då vet du ju liksom inte ens vad som kommer efter 70, 80, 90. Och det är intressant, för då kommer det fram saker som kanske är mer kopplade till värderingar och liknande, eller saker du kanske inte trodde att du tyckte. Och sen så rensar man upp det och ser man vilka som är de 50 viktigaste, sållar bort de andra, och sen vilka av de 50 är dina 10 viktigaste. Och så jobbar jag så för att se. Och vissa, ibland kan jag checka av ett mål, ibland tycker jag att något är relevant, så då tar jag bort det. Och så jobbar jag så fram och tillbaka. Men sen så, någonting jag fick med mig via Löwengrip var att där gick alla till psykolog via jobbet. Och det har jag fortsatt göra efteråt också. För jag tycker att det är nog den absolut viktigaste stunden för reflektion. Och att jag tycker att alla borde se det lika naturligt som ett spinningpass eller en powerwalk. Och de betalade för det, eller? Mm. Det är jäkligt bra. Jag kommer inte ihåg vem som var här. Vi pratade om att alla företag har nästan alla har friskvårdsbidrag fysiskt. Mm. Men inte så många har psykiskt. Jo, just det. Johan Bok var det från Motivationsbyrån. Vi pratade om motivation och engagemang. Ja. Skåning. Exakt. Fantastiskt. Bra dialekt. Men den här mållistan, satte du dig en kväll och bara skrev upp och bara tänkte? Och sen så gör jag det. Ibland börjar jag om helt från noll. Och ibland så reviderar jag bara den upp eller ner. Är det en Excel-fil eller hur skriver du upp dem? Det skulle kunna vara, för jag älskar Excel. Men faktiskt inte, jag har skrivit upp dem för hand i en bok. Och sen så har jag också Evernote i min mobil där man kan göra så här checkboxar. Det är bästa lite mer tillfredsställande. Alltså det är så bra, det är helt fantastiskt. Jag blev introducerad till Evernote för 2 månader sedan. Jag förstår inte hur jag kunnat missa det innan. Och jag har redan Evernote Premium och använder det överallt. Jag är helt jag tror inte det är många som känner till den. Nej. Där sa du precis bästa tipset. Ja, ladda ner Evernote. Exakt. Den är sjukt jobbig första typ dagen, andra dagen, tyckte sen. Jag. Sen är det key to success. Ja, sjukt bra. Vad är det för någonting, bara snabbt? Ja, det är en helt otrolig app där man kan spara alla anteckningar i livet på ett helt otroligt sätt. Ja, det är typ som en mind map. Alltså du kan spara bilder, anteckningar. Ja, exakt. Allting. Och även ifall du sparar en bild med text, så är sökfunktionen så sjuk att du kan söka på något som står i en bild. Mm. Och den kan ändå hitta det. Så att sökfunktionen är grym. Mm. Den har bara väldigt bra funktioner. Ja, men jag gillade mållistan för att du sa hjärngympa. Det var ett intressant sätt att se på det. Så jag började reflektera direkt kring det. Och sen så tycker jag det är lite weird att på alla företag så finns det ju försäljningsmål och man jobbar med det dygnet runt. Men sen finns det säljare som inte har mål privat. Inte tänker på dem i alla fall. Det måste du ha i arbetet för att nå dit du vill. Absolut. Varför inte privat liksom? Ja, alltså då när jag hade jobbat väldigt mycket och var tvungen att vara hemma en vecka från jobbet, så pratade jag med min psykolog och sa hon att Lina, du kan inte bara göra karriär på ett plan i livet. Det förstår du väl. Vad du ska göra det inom relationer, inom bostad, inom träning och hälsa, inom familj. Alltså det finns så många karriärer du ska göra. Varför ska du bara fokusera på den på jobbet? Och det ligger mycket i det. Ja, det var en bra insikt. Om du skulle få lämna ett tips till dem som känner men jag skulle aldrig kunna höra av mig till någon som Isabella och hon svarar inte på 4 gånger och så får jag höra mitt pingis för att få mitt drömjobb. Har du något tips där? Hur man ska tänka eller komma över den rädslan? Varför är man så rädd för det? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Jag har också varit nervös. Liksom. Men det är väl, för mig har det bara varit drivkraften är att jag måste få uppleva det är så mycket större än det kanske är bättre att jag bara skippar det här. Och ofta, om du gör det lite snabbare än vad du tänker så hinner du inte bli rädd. Öka tempot? Ja, öka tempot. Ja, alltså som sagt, det värsta man kan få är ett nej. Och vad gör det i långa loppet? Ingenting. Nej. Absolut ingenting. Alltså jag har ju mejlat så många människor och frågat ifall de kan bli min mentor eller ifall jag skulle kunna sälja in det här och det här och det här. Och har inte liksom, och det, jag har inte alltid fått positiva besked. Men då kanske jag har hört av mig till någon annan och sen har det blivit bättre. Eller sämre. Men jag har i alla fall gjort det på ett annat sätt. Försökt hitta en annan väg. Det jag tänkte på är självklart att du måste lämna ditt bästa säljtips till oj, de som lyssnar. Vilken press. Jättepress. Jag tänker att du är månadens säljare nu. Oj, oj, oj. Ja. Wow. Får jag säga två? Du får säga två.
Nej, så det jag säger att lyssna in, lyssna mer än vad du pratar. Kunden har ofta lösningen själv, du behöver bara coacha den till och få den att inse att den behöver hjälp av dig för att nå sitt resultat. Och sen skulle jag också säga att gör det lilla oväntade och extra. Till många kunder har jag skickat ut, säg att jag har sett att ett nystartat bolag eller ett bolag har precis har startat och jag känner att men det här är en riktig match för det bolaget jag har jobbat på för tillfället. Då har jag gått och köpt en box och sen så har jag lagt i ett brev, handskrivet brev där jag skrivit hej, se fram emot att jobba med dig, ring mig när du är redo för att sälja våra produkter och skickat. Alltid fungerat, alltid. Är det sant? Ja. Alltid fått svar? Ja, typ ha, det var kaxigt men när vill du komma på möte? Typ. Så snyggt. Men du måste ju alltid ha nödmjukhet i det också. Fast det är roligt, alltså, sticker du ut lite så kommer det. Det kommer ge resultat. När kommer lanseringen av Pyjamas företaget då? Vad hette det? Annie Hair. Ja, nu får du två gånger. Ja, snyggt. Annie Hair. Ja, exakt. Mm. Sponsrad av Annie Hair. nej, men det är vi jobbar som sagt, vi låter det ta sin tid. Mm. Vi har inte all tid i världen som vi gör annat också. Så det får ta sin tid och vi bearbetar allting långsamt. Men någon gång under 2019. Grymt. Är det någonting mer som du känner att vi inte har täckt? Nej, jag tycker vi har pratat väldigt utförligt om mig väldigt länge nu. Ska vi börja prata om mig nu? Exakt, det är nu vi vänder på intervjun. Nu är det två timmar kvar med Timas. Exakt. Fy fan, folk skulle spy av det. Men du borde ju ha någon som intervjuar dig någon gång. Det tror jag alla skulle bli besvikna över. Tror du? Ja, jag tror det. Det är jag inte säker på. Jag tror det finns många mer intressanta personer än mig. Nu skattar du. Men nej, men det har varit superkul att ha det här. Och jag såg som sagt fram emot det här och det har varit sjukt kul att höra din resa. Ska vi köra en uppföljning när du är 29 och ett halvt? Ja, åh, vilken panik. Vilken stress. Ja, men det gör vi. Ja. Men någonstans, någon måste elda upp dig. Liksom. Exakt, exakt. Ja, sätt press på dig. Men helt klart. Ja, men superkul. Tack för att du var här och tog dig tiden. Tack och för att jag fick det. Och så ska du få gå och sälja pyjamas här och sälja Engager och allt sånt där. Och ni kan ju som sagt nå Lina på LinkedIn, Instagram och på mailen. Och sen tackar vi igen från loungen här. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Ciao.